Skola. I veckans Popla ska vi prata om psykisk ohälsa. Hur mår du, Erki? Ja, oh, det är så där. Hur mår du själv, Maja? Nå, han ses urös alla sin. Ja, urös oss länge. Nej, så tänker jag. Topa man. Ja, vi lever i en värld som är otroligt konkurrensinriktad och det är vi ständigt utsätts för press. Och det ska vi prata om med våra gäster. Vi har Janne Tikkanen som är bipolär och som även coachar andra med som har samma problem. Mm, precis, och så har vi Angela Ahola som är doktor i psykologi. Dessutom har vi snackat med filosofen Torbjörn Tännsjö. Mm, och inte nog med det, utan vi har även Ylva Larsdotters krönika från Helsingfors. Yes, lyssna på oss. När? Var? I fredag klockan 18.10 i P4. P4.